välkomna tillbaka till en annan video. Idag ska jag på en reptilmässa och jag tycker att ni ska få följa med. Så vi syns när jag sitter i bilen. Och jag köpte ett nytt terrarium som är väldigt stort. Så ser det ut. Jag ska fixa en bakgrund senare. Sen köpte jag den där kaktusen. Och den här stenen, vattenskålen typ. Och sen köpte jag en ny värmelampa till Bigge. Så det är den jag har köpt. Och jag hoppas ni gillar den här videon. Så får vi ses i nästa video.